Hej allihopa! Nu är vi på väg till Göteborg! Jag och Mio ska till Göteborg. Det är cup, fotbollscup. Vi ska till Serneke Arena. Och där ska vi vara lördag, söndag. Så ni ska få hänga med. Vi ska vlogga under de här två dagarna. Så nu sitter vi i bilen. Det är morgon, det är mörkt ute. Mio sitter här och håller kameran. Kolla, var är han? Visa han. Där är han. Tjena! Så... jag tänker att häng med på den här resan, vi kommer att filma lite och så får ni se lite goa klipp kanske från lite matcher från hotellrummet, när vi käkar, när vi gör lite roliga grejer, kanske någon pranks, bara vem vet, så bara häng med. Nu är vi på väg till Göteborg, nu är det lite ljusare och klockan har blivit lite mer såklart mot Göteborg. Vi ser om Mio kan vinna, de kan vinna lite matcher, eller hur Mio? Vinna lite matcher och köra stenhårt. Ja, jag var dålig på det. Då är vi framme, vi är på hotellrummet. Mio han ska käka med sitt lag. Och vi är här på hotellrummet, så ser det ut. Kommer man in här, så. Så har vi sängen. Kolla vilken utsikt vi har. Hotellrumsfönstret. Här ska matcherna spelas. Här ska Mio och grabbarna spela matcher. Hela lördagen och söndagen. Så det blir grymt. Så jag kan ju sitta här uppe och titta på matcherna om jag vill, om jag inte orkar ta mig ner på läktaren. Men det tänker jag göra. Och så tänker jag, ska jag heja på Mio och grabbarna? Heja! Ska jag. Men det kommer bli en grym helg. Så, att, så här bor vi av hotellrummet. Fint då? Visst är det fint? Ja. Och så har vi arenan där. Så nu ska jag ta hissen ner och käka lunch och sen så är det lite matcher här. Och ja, häng med här nu så kommer det riktigt roligt att följa vad vi kommer göra under dagen. Vi sitter med och grabbarna och laddar inför matchen. Här sitter Mio, nummer 52. Och där uppe bor vi. Ja, vårt hotellrum. Då har Mio spelat sin första match ute på den här arenan. Och frågan är, hur gick det Mio? Det är bra. Vad blev det? 2-0. Mot? Halmstad. Halmstad BK. 2-0 mot Halmstad BK. Och om en liten stund ska Mio spela där nere igen. Och då hoppas vi på vinst, vinst, vinst. Vi ska se om man kan, sen kanske det är kul om Mio kan göra något mål. Kan du ladda bössa Mio? Ja. Riktigt, riktigt skott i nättaket kanske. Ja, ja. Va? Kanske. Så nu ska vi käka lite och sen så är det snart match igen. Mm.
Yeah! Nu då? Där har vi det. Nu är vi i källaren i Serneke Arena. Kolla här. Skidor. Längdåkning kan man åka här inne. En hel arena. Hel våning med bara skidåkning. Riktigt grymt. Va? Helt sjukt. Vilken grej. Fantastiskt. Nu ska jag gå på kolla fotboll. Här var det kallt här nere. Nu vill jag värma mig med lite bra fotboll i den stora hallen. Ja, då blir det lite mat efter alla matcherna in i Serneke Arena. Det blir pizza. Och de här grabbarna, de är riktigt hungriga. De har kämpat riktigt mycket. Sen är Mio där, han är där, Nu ska vi gärna sova. Har ni haft kul idag, grabbar? Ja. Ja, det är bra, det är bra, det är bra. Ja, ja, men i alla fall så ser vi det i match imorgon söndag igen. Så, ja. Då är en lång dag i Göteborg till sitt slut. Och vi ska gå och lägga oss nu, jag och Mio. Det har varit matcher hela dagen. Vi har varit käkat och nu ska vi gå och lägga oss. För att vara pigga och glada och laddade inför söndagen. Så ja, vi säger egentligen bara godnatt, sov gott och på återseende.